Tack gode Gud att du är här, kapten. Han är tillbaka. Tack gode Gud att jag är här. Han klarade det. Bra jobbat, kapten. Ja, jag tycker jag själv faktiskt. Jag använder det här väldigt mycket. Hälsningen, kapten. Gratulerar, kapten. Den första människan på planeten Novak. Ja, just det. Planeten Novak. Berätta, vad såg du där nere? Jag såg gubben Novak. Jag såg små grodorna. Jag såg en människoapa. Såg nästan likadan ut som jag. Hur lät det språk? Människoapan. Ungefär. Är det sant det man säger om deras kvinnor? Ja, det är. Det får jag nog lov att säga att det är. Det var svårt att slita sig därifrån. Mm. Hur fortplantar de sig? De fortplantar sig genom att fälla löv. Jag fick med mig ett par Novak-skor. Gratulerar. Ja. Kapten, ja. Vi är redo att lyfta. Ja, vad bra. Gör klart för start. Det är klart. Allting är under kontroll. Kapten, vi har cyklonen i kvadrant 4. Åh, i kvadrant 4? Just det. Ska vi inte ligga i kvadrant 12? Det är ordnat med detsamma, kapten. Ja, vad bra. Kapten, vi har stoftflimmer på styrbords stjärnbroms. Stopp. Vad ska vi göra? Hämta toalettpapper. Okej, grönt ljus på alla traktorer. Ta upp henne, kapten. Absolut. Nu är vi vakna. Oj, jösses vad det drar. Det är inget som kan stänga fönstret. Störtsekvensen fullbordad, kapten. Bra jobbat, kapten. Ja, det tycker jag. Annars inget nytt. Nej, men kapten. Jag tror att nu när vi har lämnat planeten Novaks gravitationsfält så är det nog dags att du berättar för besättningen om vårt nya uppdrag. Ja, när vi kommer fram till Pyreus så ska vi anta ett antal områden som vi ska inta. Vi kommer att strida mot Skoptekte till. Skoptekte till? Skoptekte till? Bra, och det menar ni inte. Men kapten! Va? Berätta varför du och Skoptekte till blev ärkefiender. Ja, han ville ju åt mina skor till att börja med. Och sen slängde han igen en dörr rakt i ansiktet på mig. Så bara slita mina öron, titta. Det är fruktansvärt. Ja, det var en enorm smärta. Kapten! Kapten! Det är någon som är här! Kapten! Kapten! Ta det lugnt. Ja. Wow. Så, kapten. Vi möts igen. Ja, visst gör vi det. Du hånar mig! Du usla människomass! Kapten! Fort! Dra ditt tankesvärd! Och sätt dig mot pannan! Tjala! Ja. Fort, kapten! Tänk, kapten! Får jag då? Han svarar. Han responerar inte. Ja. Tänk! Slåss som en man! Han behöver en nästup också. Ta tankesvärden! Dumma dig! Vad tänkte ni nu? Sticka med dig, du! Bra, dumma kapten. Dig! Va? Mera, bra! Ja, bra tankar! Dumma dig! Bra! Ja!